Hej! Idag ska vi snacka sport här i Blödigt Värre. Och det ska vi göra med Wilhelm Ingves. Hej! Hejsan! Och Elisabeth Brodin. Hej! God dag, god dag. Elisabeth, du är legitimerad sjukgymnast. Ja. Och det ska du få berätta mer om sen. Men jag tycker att vi börjar med dig, Wilhelm. Okay. Du är 27 år gammal, yes. Lång, ser ganska vältränad ut. Du är igång mycket. När jag kläder på i varje fall. Du spelar fotboll med Landvetter här i Göteborg. Ja. Men du kommer från Åland. Och när jag läst på om dig så har jag sett att du kallas för Lämlands Ronaldo. Ja, det var supportrarna i IFK Mariehamn som myntade uttrycket för första gången. Ja. Och sen har det hängt med. Men nu senaste säsongerna så har jag börjat spela mittback. Och då kan man ju inte kallas för Ronaldo längre. Nej. Men det ligger kvar. Det står på Wikipedia i varje fall. Så då är det ju en sanning. Ja, men exakt. Så det vet ju alla. Ja. Du har spelat i finska ligan och så har du varit aktuell för flytt till Italien också. Och provspelat för holländska Herenveen, kan ja, vara så. Och italienska Ascoli också. Mm. Du är helt enkelt väldigt bra på fotboll. Ja, det är... Det är jag. Det är många som har sagt det i varje fall. Ja, helt tydligt. Men du, ingenstans när man läser på om dig så står det att du har blödarsjuka. Kan du inte berätta lite kort, vad är det för diagnos du har? Jag har von Willebrandt svår form. Exakt vad det innebär så brukar jag sällan ha koll på rak arm. Men det är en blödarsjuksform som gör att blodet inte kan koagulera. Det är ett ämne i blodet jag saknar och jag tar medicin för det varannan dag. Hur har det här funkat med din fotbollskarriär? Det har aldrig varit i vägen. Medicinerna har funkat strålande och de skador jag har haft genom åren så har aldrig varit sjukdomsrelaterade, utan det har alltid varit helt normala fotbollsskador som vem som helst har kunnat få. Om vi ska ta din fotbollskarriär lite då. Hur började den? När började du spela fotboll? Jag började tidigt i lågstadiet när jag inte fick spela fotboll. Det var ju inte där. Slutet på 90-talet var det ju inte så bra att blödarsjuka spelade fotboll. Ja, så jag hade ju fått nej från mamma och pappa att spela. Men en liten grabb så spelar jag ju såklart fotboll om det. Det är det han tycker är kul. Du gick ut och spelade med kompisarna? När du... Ja, i skolan. Och sen ringde han som var juniortränare för den klubben som var i närheten där vi bor. Och frågade mig om jag inte fick börja spela fotboll till mamma. Mm-hmm. Och hon sa ju att han spelar ju inte fotboll. Jo, jag har sett honom. Han är väldigt duktig också. Så då blev det ett litet samtal där vid middagsbordet. Mm. Och så... Kommer du ihåg det samtalet? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men jag kommer ihåg första träningen jag gjorde. På en blöt grusplan när jag var 8 år. Berätta, hur var det då? Och äntligen få börja på riktigt. Det var roligt. Skönt att slippa smyga längre. Ja. Minns du dina tankar när du var liten kring just blödarsjukan? Nej, det gör jag nog inte. Alltså, jag har aldrig levt med tanken på att jag riktigt har det. Nej. Utan det är... Förutom medicinen och att det kan vara lite otympligt att bära med sig all medicin. Mm. På resor, det är ganska mycket extra packning. Så jag brukar aldrig tänka på det. Nej, det handlade mer om att du visste att du inte fick och så gjorde du det ändå. Ja. Ja. Men vad sa dina föräldrar då? Liksom, de gick ju uppenbarligen med på att du skulle få börja spela fotboll. Ja, det var... De tog ju kontakt med hon som var min läkare i Stockholm, Pia Petrini, och Gunilla Clements, sjuksköterska då. Och det var Pia som godkände att du får ju spela fotboll tills lederna säger ifrån. Och det kommer de antagligen att göra i tonåren. Mm. Men jag spelar ju fotboll än idag och lederna har inte sagt ifrån ännu. Nej. Så det funkar hur bra som helst. Du nämnde i början att du aldrig har känt av
alltså aldrig haft några komplikationer i samband med fotbollen? Och... Nej, jag har sträckt något baklår och någon ljumske och stig i snett. Och jag opererade foten nu i november förra året. Och det var en skada där ledbandet hade spruckit och en del brosk i fotleden som de tog bort. Men det var ju inte heller något blödarhuggsrelaterat, utan det har ju kunnat hända vem som helst. Ja, jag blir lite gammal och sliten helt enkelt. Ja, man blir rutinerad i gamet i alla fall. Ja. Men nu vet jag att du ändå har börjat trappa ner lite grann. Har det med din blödardiagnos att göra? Nej, det var väl... Jag har ju levt på fotbollen i 10 år. Och nu tyckte det var dags att bli smart. Så jag började ta mer fokus på plugget istället. Och utbilda mig. Tanken är att jobba på polisen i slutändan. Med utredning. Och det tar ju lite tid det också. Så därför har jag valt att lägga fotbollen på en nivå så jag både hinner träna och plugga och jobba extra. Mm. Okay. Elisabeth, ja. Vad tycker du om att Willem bestämde sig för att spela fotboll på så hög nivå? Ja, med tanke på att han nu då inte har haft någon problem under uppväxten så att säga, så kan jag väl känna att det har ju gått bra i det här fallet. Men jag har ju träffat många som i låg ålder kanske har tränat lite väl för mycket tävling och skadat sig och fått en längre period av rehabilitering som har gjort att de kanske har behövt att, ja, sluta betydligt tidigare än vad du har då börjat trappa ner. Så att jag tror att det är lite individuellt och så tror jag det är lite olika beroende på vad man har för talang. Jag har ju haft pojkar i 10-12 års åldern som har kommit med stora blödningar i knä eller i lårkakor framförallt. Och det är ju på grund av att de har tacklats i fotbollsspel kanske lite tidigt. Och det ska man ju inte göra när man är i den åldern. Jag tror inte man får lov att tacklas då rent. Man ska väl vara 16 år tror jag innan man får göra det i ishockey i alla fall. Men detta gör lite att man har fått säga att nu får du rehabträna, du får träna med dina kamrater, men du kanske inte ska spela match förrän det här har läkt ordentligt. Och någon gång i 20-årsåldern sådär, så kanske man måste ändå ta ett beslut om man ska fortsätta och satsa på elitnivå eller inte. Och veta om i så fall att de här vanliga fotbollsskadorna som alla får, även Zlatan sliter av sina ledband, gör att man belastar lederna ytterligare. Och många av våra elitidrottare utan blödarsjuka får ju byta lederna lite tidigare än normalbefolkningen. Så man utsätter sin kropp för lite högre slitage när man tränar på den nivån. Men träna ska man. Det tycker jag. Ska man absolut göra. Ja, absolut. Det tycker jag. Absolut. Så jag tror att man har lite olika talang, som jag säger, för olika sporter. Och det är ju likadant bland de som har blödarsjuka. Att det är inte alltid... Alltså man ska hitta rätt idrott. Mm. Och för det har du ju varit fotboll. Du var talangfull redan från början. Mm. Ja, det är alltid... Fotboll och innebandy spelade jag mycket. När jag var, tills jag var 16 dubblade jag de sporterna. Och sen valde jag att satsa på fotbollen. Mm. Det var mer pengar att hämta i den sporten. Och jag vet att du har sagt till mig att du har haft en sjukgymnast som har hjälpt dig när du har haft skador i klubben, eller hur? Ja, och vi har alltid haft kontakt med sjukgymnaster i klubbarna som har... Så man ser till att du liksom har tränat på rätt sätt när du har skadat dig. Så är det. Mm. Mm. Och det är ju också viktigt. Om man är förälder till ett väldigt sportigt barn med någon typ av blödarsjuka. Vad säger du till dem? Att man ska undvika kontaktsporter som MMA, karate. Alltså de här där man liksom egentligen slår på varandra. Och sen har jag haft en annan kille som spelar ishockey, men han slutade när man behövde tacklas. Mm.
Jag säger också att det är viktigt att ha de skydd som idrotten man väljer har, så att säga. Att man inte slarvar med det. Finns det också något, alltså nu har ju du Wilhelm, du började ju aldrig få problem i lederna och sådär när läkarna egentligen trodde att du kanske skulle börja få det. Finns det, kan man liksom köra på också tills man börjar få, för att alla har ju olika förutsättningar tänker jag, alltså kroppsliga förutsättningar, blöda sjuk eller ej. Kan man köra på tills det börjar bli problem och då kanske? Ja, liksom. Det blir ju ofta naturligt så. Att när du, om du märker att du slår upp samma skada hela tiden, då får man ju analysera lite grann och fundera över om det här är värt eller om jag ska försöka hitta någon annan idrott som jag också kan tycka är kul. Kan du inte förklara lite varför lederna är känsligare? I och med att du får en blödning och även om du då tar medicin mot, som ska stilla blödningen, så hinner du då kanske ändå få blod i leden. Och blod i leden irriterar brosket och ledhinnan, så man får ofta kanske en kraftigare inflammation som då kan vara skadligt för brosket om det hela tiden upprepar sig. Man brukar prata om target joints, alltså att man har upprepade blödningar i en och samma led. Då måste man verkligen behandla det, då får man ofta behandla varje dag med ganska stora doser också så att man stoppar upp den här inflammationen. Mm. Det är egentligen den som gnager lite, plus att blodet innehåller järn som också är skadligt för brosket. Mm. Så man kan liksom få lite förslitningssymptom tidigare i livet så att säga på grund av de skadorna man har fått under ungdomen då. Mm. Hur vanligt tror du att det är att man är så pass aktiv som Wilhelm? Det är väldigt olika. Ja. För att man kan vara aktiv på olika sätt. Jag har haft patienter som har varit typ skater. Och de är ju väldigt aktiva också på ett sätt. De går i skogen, de går i fjällen och så vidare. Och jag har haft andra som har forskat på fisken harr, tror jag, i Sibirien och sådär, som har varit väldigt alltså, aktiva i friluftsliv men kanske aldrig sysslat med idrott på det sättet och framförallt inte tävlingsidrott. En del väljer istället för gruppidrotter alltså, eller lagsporter, väljer de individuella. Träna tennis eller något sånt. Som, där man liksom helt styr själv. Liksom. Man är inte beroende av någon annan som kan knuffa till en. Mm. Friidrott är också en bra friidrott. Ja, precis. Sen är ju fotboll alla pojkars dröm. Och de flesta är pojkar. Mm. Och de har mycket idoler inom fotbollen så att se upp till så att barn drömmer och det ska de få göra. Mm. Vem var din idol, Wilhelm? Min idol var Tore André Flo. Han var anfallare i Chelsea som var mitt favoritlag. Och jag grät floderna när han lämnade Chelsea i slutet på 90-talet. Mm. Förstod inte att man kan spela i något annat lag än Chelsea, men det kunde man till. Men det var min stora idol. Var även min. Jag fick kontakt med honom för en sju år sedan. Och efter det har han varit lite av min mentor. Så jag har träffat honom ett par gånger och vi har pratat om karriär och karriärsval. Och så vidare. Så det är ju häftigt att få sitta och snacka med ens barnidol. Verkligen. Förbundet Blödarsjuka i Sverige har tillsammans med läkemedelsföretaget CSL Behring nyligen låtit göra en enkät bland förbundets medlemmar, blödarsjuka och anhöriga, om hur man ser på hälsa, vardagsliv och livskvalitet. Den visade bland annat att det allra viktigaste för välbefinnandet var möjligheten att kunna vara fysiskt aktiv. 64% ansåg det. Det var lika många som hade kryssat för att bra behandling var viktigt. Hur har det påverkat dig mentalt, Wilhelm, att du kunnat vara så fysiskt aktiv? Jag har ju aldrig testat att inte vara fysiskt aktiv, så jag kan inte riktigt svara hur det hade gått annars. Men tänker du in hur du skulle vara? Jag gissar ganska tråkigt liv. Men jag har mått bra och kroppen
har ju mått bra också. Jag har ju ändå legat sen jag var 15-16 år på en mellan 6-8 träningar i veckan. På vanlig säsong. På försäsong har det legat på mellan 10-12 träningar i veckan. Och det har man ju... Det har man ju himla lite med ögonen här. Är du imponerad eller chockad? Ja, det är... Jag tror ju inte att man behöver ha 10 träningspass i veckan för att få god hälsa. Nej, men hälsan är ju en sak. Sen är det ju elitidrotten. Det är ju liksom två skilda saker. Ja, och en försäsongsträning med ett elitlag så är ju ingen dans på rosor. Utan då är det ju det är ett heltidsjobb. Det är ett heltidsjobb. Och det är, man får ta i så att man når dit man vill nå. Mm. Det krävs sin tid för att nå till vad man nu vill i livet. Om det nu är fotboll eller om det är på företagsnivå eller inom scouter eller hitta rätt fisk i Sibirien. Så det krävs ju. Om vi, men precis, vi har sjukgymnastiken då för personer som har någon form av att prata om den. Jag kan berätta hur min funktion är, för att jag är ju liksom, man kan säga jag har ju nästan en konsultativ funktion på koagulation. Jag träffar de här patienterna när de kommer på årskontroller och så gör jag ett ledstatus, alltså bedömer deras leder och muskler enligt ett visst schema. Mm-hmm. Och så pratar vi om fysisk aktivitet, vad de gör och inte gör, och så försöker jag motivera dem till fysisk aktivitet. Det är ju en stor roll så att säga, och det gör vi ju allihopa, det gör även sjuksköterskan och läkarna, för att vi vet att det är så viktigt, för att om man är vältränad så får man mindre skador. Har du god muskulatur, lednära, god koordination, balans, då skadar du dig inte lika lätt om du skulle trampa snett till exempel. Det blir en fin balansgång där, för där har vi ju kanske ett av svaren på varför du, Wilhelm, ändå inte har drabbats. Det stämmer. Så mycket. Ja, Så det är ju väldigt viktigt att ha en god kroppskontroll, kan man ju säga faktiskt. Mm. Att man har en bra fysik. Helt enkelt. Och vi brukar rekommendera att gå på gym när man är 16 eller 15 och äldre. Brukar man få lov att gå på gymmet och träna. Mm. Innan det så tränar man ju ofta med sin egen kroppsvikt som belastning då, när man är barn och växer. Precis. Men det största problemet är ju inte alltid att motivera till aktivitet, utan det är att få de som inte alls är intresserade av det att komma igång. För att då har vi ju det här med att man kanske blir stillasittande med dataspel och lite sådana här saker, och så blir man lite överviktig. Mm, just det. Mm. Vilket är en belastning. Som kan då vara och det är ju också en ökad belastning på kroppens leder om man går och bär på för många kilo. Tror att det finns en rädsla bland barn och ungdomar, kanske föräldrar också, gentemot? Ja, det kan ju finnas en tendens till att man blir överbeskyddad. Och där har vi ju alla i teamet en väldigt stor del. Våra sköterskor åker ju ut till dagis och skolor så att man vet att barnet kan vara aktivt på en normal nivå, så att säga. För att man får en behandling, och ska till exempel dagis ut och åka skridskor, så ser man ju till att barnet har medicin i kroppen så att de kan åka skridskor med sina kompisar. Och de hänger i träd lika ofta som sina kompisar på dagis, skulle jag vilja säga. Så. Mm. Haft många uppe i ribbstolarna på sjukgymnastiken så, när de har kommit till mig. Så att ofta är det väl inte, det finns någon enstaka som man måste vara väldigt noga med och verkligen motivera att det här måste du försöka göra någonting och vara med i skolgymnastiken och så. Mm. Men sen har vi ju en del barn som har antikroppar, och där är det mycket svårare, för att de har ju inte samma skydd. Nej. För de kan inte ta lika mycket medicin, så för att skyddet blir väldigt mycket kortare. Just det. Så där får man ju vara på ett annat sätt, så att säga. Där får man försöka ha säkra
träningar. Ja. Men ändå försöka träna upp muskulatur, balans. Mm. Vattenträning är väldigt bra då, till exempel. Mm. Simma. Mm. Ja. Det fick alla äldre göra förr i tiden innan medicinerna. Så när jag säger vattenträning till dem så säger de bara, så tråkigt. För de kunde inte göra någonting annat. Nej. Men nu kan det vara en bra komplement och en bra rehabträning också. Mm. Mm. Ja. Mm. Nej, men just det du sa med stöttande föräldrar. Det är väldigt viktigt. Det är just min mamma och pappa har alltid låtit mig göra vad jag vill, och så får de ta konsekvenserna efteråt. Ja, och man måste se till att man har medicin med sig. Precis, man måste prata med ledarna när det är barnaktiviteter, att de vet om att om barnet skadar sig så ska man ta bort det ur laget och ge medicin och inte bara sätta kylspray på eller något sånt. Mm. Så att man måste ju ändå ha kunskapen runt omkring barnet som deltar i idrott. Mm. Ja. Kommer du ihåg hur det var för dig när du var, liksom hade dina tränare koll på det här och sådär? Ja, det hade de. De var medvetna om det, och spelarna i laget visste ju också hur det låg till. Liksom. Ah, mm-hmm. Det var ju inga konstigheter, och pappa var ofta med på borta matcher, för det var ju inte så jättemånga matcher i junioråldern på Åland, utan det var både i Sverige och Finland. Och så åkte med på dem och tittade, och så gav medicin. Hade kylväskan med sig med medicinen. gav medicin där innan matchen. Och det var ju inga konstigheter. Enkätundersökningen visade också att varannan blödarsjuk upplever att det finns saker som de inte kan göra på grund av sin sjukdom. Tror ni att människor är onödigt oroliga? Kanske, i vissa fall. Jag har åkt väldigt mycket skidor och snowboard genom åren också. Och när jag var tonåring var jag lite orolig att hoppa på de stora hoppen i parken. Men det... men nu himlar Elisabeth med ögonen igen. men det funkar. Men jag var ju lite orolig innan. Nu har jag efteråt lärt mig att det tar ju ont att falla och slå sig. Men... Jag undrar vad det är för ålderskategori på de som har svarat. För att då skulle jag vilja säga att jag tror inte det är ungdomarna som har svarat att de inte kan göra något. Utan då tror jag det är de med permanenta ledskador. Som gör. Alltså, vi har ju den äldre befolkningen som är blödarsjuk. Låt oss säga de som är födda 65 och tidigare. De har ju sina ledproblem på grund av upprepade blödningar sedan de var små. Mm. De har inte haft möjlighet att ha medicin från det de var nyfödda. Nej. De kan inte göra vad som helst på grund av det. Just det. Och många av dem har bytt knä, fötter, fått proteser där. Och då kan man inte göra allt, för då sätter protesen ett hinder för att kunna göra allt. Mm. Men har du liksom en fysik som dig här, så tror jag inte man känner någon begränsningar. De flesta unga gör inte det. Wilhelm, du har ju som sagt varit aktuell för klubbar både i Sverige och utomlands. Mm. Brukar du ta upp din diagnos i sådana rekryteringsprocesser? Inte i rekryteringsprocessen har inte varit aktuellt, utan de ser ju mig som fotbollsspelaren och inte som någon som har en blödarsjukdom, och därför har jag inte tagit upp det. Sen när jag kommit till, nu blir det aldrig att jag skrev på för exempelvis Ascoli och Frosinone i Italien. Jag ville gå klart gymnasiet innan jag ville flytta utomlands. Jag tyckte det var lite tidigt att göra det vid 18-19 års ålder. Vilket jag kan tycka var lite tråkigt idag. Det hade varit kul att testa. Det var ändå nära. Det var en namnskrift ifrån. Och det hade varit häftigt. Men, så då hade jag ju givetvis tagit upp det när kontraktet är påskrivet. Tror du de hade riggat undan då? Mm. Det vet jag inte. Jag tror inte det. För det är aldrig på något ställe där jag varit och spelat som någon har ifrågasatt varför. Utan de har ju bara i så fall varit intresserade av att veta mera. Mm.
Men jag vet inte hur det ligger till med blödarsjuka i Italien. Det finns ju säkert personer som har det där också. Absolut. Men hur, med hur behandling och hur de personerna tas i idrottskretsar och hur stort det är, det har jag tyvärr ingen aning om. Och då kan det ha varit sett att man var utanför normen för de fotbollstränare, att de aldrig hört talas om det. De kunde ha reagerat annorlunda än vad en svensk tränare kanske reagerar. Vad har du fått för reaktioner inom idrottsvärlden? Är det mycket fördomar? Aldrig fördomar. Det har väl när jag var liten och pappa var med och gav medicin inför matcher, så kan väl motståndarna tyckte det såg lite konstigt ut när man sitter och injicerar någonting i armen innan fotbollsmatch för barn. Det kan ju se lite suspekt ut kanske för någon som inte är insatt i det. Dopar han sin son? Dopar i 10-års ålder. Bloddoping. Ja. Men utöver det så har det bara varit med intresse. Och det, de som inte vet exakt vad blödarsjuka innebär så är intresserade och vill veta mer. Och det är bara intresse som har som jag upplevt. Har du tyckt att det varit jobbigt någon gång? Eller, menar, du har ju ändå varit tvungen att ta din medicin för matcher och så. Jag har aldrig tyckt det är jobbigt att behöva göra det, så gör jag det. Men kan jag välja så gör jag det på ett ställe där jag kan vara själv och göra det. Jag slipper sitta och flasha med det. Utan det är ju min ensak. Vad betyder fotbollen för dig? Det har betytt väldigt mycket. Men med åren så har jag ju märkt att det är mycket i livet som betyder saker. Och det finns ju ett liv efter en elitkarriär också. Och det gäller att lägga energi på det också så man kan ha kul efter fotbollen. För det är många som inte har så mycket att göra efter en avslutad elitkarriär i alla olika sporter. Och inte har någon utbildning och sen står de där utan någon kompetens. Det gäller ju att ta vara på det också. Det är många år kvar efteråt. Och hur tänker du med fotbollen? Just nu så spelar jag ju i division 3 då. Och det är en passlig nivå. Tillräckligt bra med och motspelare och fart på träningarna. Så att man får den dosen. Vi kör 3 träningar i veckan plus match. Och det gör ju att jag hinner både plugga och jobba extra. Vad är planen då? Ska du fortsätta på den här nivån ett tag till eller tänker du steppa upp igen? Eller? Jag har haft tanke på att det hade varit kul att testa i något annat land. Men i så fall blir det efter avslutad utbildning där. Men då är jag ju 29 år. Och inte, det är ju i och för sig då enligt dataspelet Football Manager som man ska vara bäst som fotbollsspelare. Ja, ja, ja. Så jag kanske är det då. Men så det var kul att testa i något annat land som inte är i Norden. Men vi får se. Vi får hålla tummarna. Annars blir det fokus på yrkeskarriären istället. Ja. Elisabeth, vad har du för goda råd till Willem för framtiden? Jo, jag tycker också att man kan ha en fot kvar i fotbollen genom att bli tränare. Det är bra. Faktiskt, för att håller man ju sig igång fysiskt också. Eller man kan i alla fall ha möjlighet att göra det. Vad tror du om Wilhelms planer att som 29, eller lite grann planer, kanske planer, att som 29-åring växla upp lite kanske? Ja, det är svårt att säga. Man får se till att hålla kroppen i skick alltså, i varje fall. Ja, man ska veta när man ska sluta i tid. Så att alltså att man inte håller på med skador och så blir det liksom katastrof till slut. Man ska vara klok i sin analys tycker jag när kroppen har sagt sitt. Det var ett bra råd Elisabeth. Har någon av er några tips och tankar, andra tips och tankar som ni skulle vilja ge till andra blödarsjuka som tycker om att idrotta och kanske drömmer om att göra på en högre nivå eller redan gör det på en högre nivå? Det finns ju bara möjligheter, så utnyttja de möjligheterna. Vi har ju idag väldigt bra medicinering. Vill man så går det. Det är inte blödarsjukan som står i vägen för att bli bäst.
Nej, kanske inte blödarsjukan i sig, men symptomen som man kan få av en kanske för tuff satsning. Jag kan ju känna lite grann att tävlingsidrott på elitnivå kan ibland bli för tuff för alla. Alltså jag tycker att det är många av våra elitidrottare som skadar sig och som kanske inte slutar i tid, utan man sliter på kroppen istället för att bygga upp den. Man sammanfattar det med att våga satsa men lyssna på din kropp. Precis, på vägen. Det tycker jag är viktigt. Okay. Det är bra. Men. Nu ska vi säga tack. Och du, Wilhelm, du ska sticka ut på planen nu, eller hur? Träna? Ja. Yes, träning. Ta det lugnt nu i alla fall. Ja. Lyssna på kroppen. Lovar. Tack så mycket för att du kom hit och tack Elisabeth. Tack. Och tack också till CSL Behring som gör den här podden möjlig. Enkätundersökningen som de gjort tillsammans med patientföreningen FBIS visade faktiskt också att 42% anser att deras försämrade livskvalitet beror på bristande kunskap om blödarsjuka i samhället. Och det hoppas ju vi kunna vara med och råda bot på. Så om du tycker att vi gör det, sprid gärna länken till podden bland alla andra som du tror kan ha nytta av att veta mer om blödarsjuka och hur det är att leva med det. Vi finns på SoundCloud och nu också på iTunes där man kan gå in och prenumerera på gamla och nya avsnitt. Sen finns det förstås också massor med information på föreningen Blödarsjuka i Sveriges hemsida fbis.se. Har du önskemål om vad vi ska ta upp eller har en egen historia att berätta? Hör av dig till oss på redaktionen.sverige@cslbering.com. Tar igen redaktionen.sverige@cslbering.com och Behring stavas med H i mitten. Tack och hej!